volume, pump up the volume, dance. Crack your way, games. The man with background, you know my new sound. Now what's my devolution? My devolution. I'm a big, big girl. Då, kära backspinners, är det återigen en magisk kväll på Grand Central Scandic. Snön faller våt från himlen och vi har hamnat i baren Acoustic här uppe på det fina, fina, fina hotellet som ligger mitt i Stockholm, mitt emot Oscarsteatern på Kungsgatan. Här man både kan äta, bo, dricka och sova om man vill det. Men man kan också spela in backspin tillsammans med flera av Sveriges främsta och bästa DJs, både gammalt garde och nytt garde. Och idag tror jag ett relativt nytt garde. Det har blivit väldigt trevligt för mig att få välkomna kring det runda bordet Emil Hultgren. Tackar, tackar, tackar. DJ Rocco. Rocco. Rocco, precis. Det är som vi ska uttala det. Ja, eller hur? Exakt. Och vi börjar där då, för att artistnamnet, var kommer det ifrån? Ja, det kommer ifrån, det var en kväll. Fredag kväll tror jag det var. En kväll i juni. Ja men typ, om det hade varit sån bra story. Nej men det var, jag skulle göra ett gig, mitt första nattklubbsgig en lördag. Och de skulle gå ut med på Facebook vem som skulle spela. Jag tänkte, ja men vad fan, Emil kan de inte skriva. Så att jag såg Rocky faktiskt. Och där, jag kommer inte ihåg exakt vilken Rocky-film det var, men där kallar de honom för Rock och något så här liknande. Och då var det bara, ja, vi tar det här skiten. Ja, och vi tar så det liksom, vi. Kasta ut det. Ja, ja. Se hur långt det räcker. Ja, det har räckt ju ganska långt. Ja, men nu det sitter kvar och det känns väl som att det är dumt att ändra på det nu. Om vi plockar tidslinjen från början nu då. Du vann Café Opera DJ Challenge 2018. Stämmer bra. Med dina fantastiska sätt. Jag hade ju förmånen att sitta i juryn där också. Mm. Två ändor, så det var ju jättetrevligt. Men hur hamnade du där? Vi vet, eller vi hör, eller jag vet och ni hör att du är gute från början. Stämmer bra, gotlänning. Gotlänning. Vad sa du? Ja, ifrån grund och botten. Ifrån grund och botten, ja. Exakt. Och hur började allting där? Hur kom det musikaliska in i livet? Alltså, intresse för musiken har alltid funnits där. Men det har varit väldigt blandat. Jag har aldrig liksom varit något instrumentalt. Jag har aldrig kunnat spela någon gitarr eller något sånt där. Nej. Utan det var när jag bodde i Katrineholm för att plugga där. Vad pluggar man i Katrineholm? Till kyltekniker. Kyltekniker? Ja. Skruva luftvärmepumpa och sånt? Ja men precis, och sånt där. Det var okay. Inne på. Ett riktigt jobb? Ja men ett riktigt jobb, det var det verkligen. Och satt där och var väl ganska uttråkad av mig. Satt och såg på YouTube festivalspelningar. Avicii och sånt där. Mm. För att intresset fanns liksom? Ja, alltså det var, man tyckte om att lyssna på musik och tyckte det var kul att gå på nattklubb för att få den där kicken till musiken liksom. Och så då fyllde jag år där i den svängen och önskade mig ett mixerbord. Fick det i present. Vad var det för mixerbord? Newmark Mixtrack Pro tror jag. Okej, okay. Hur länge sedan är det här? Kan det vara, jag fyllde 20. Mm. Och nu, vi som inte vet hur gammal du är, alltså. Nu är jag 25. Nu är 25. Ja. Så det är 5 år sedan. Då har karriären tagit bra fart ändå, får man säga. Ja, men det har gått snabbt. Allting har gått väldigt fort. Mm. Det är, men samtidigt som jag har stått still ett tag så är det senaste året som det bara raketfart. Men då får man ett sånt där i present och man har ingen aning om hur man ska använda det, eller? Jag hade ingen aning om hur det fungerade alls. Alltså, kunde inte beatmatcha för 5 öre och hade absolut inte tålamod till att sitta och kolla på YouTube eller hur man det. Så att allting började med att fixa den låtar och hade noll koll på BPM. Eller den lagliga vägen förstås. Ja, precis. men hade noll koll på BPM och låt som jag tyckte om på Spotify, så gick jag och tankade hem allting. Mm. Och sen efter det så fick man bara lära sig och kom på hur allting fungerade och hur man skulle beatmatcha, att det var tvungen att matcha BPM-erna och allt sånt där. Mm.
Men det var då inte YouTube tutorials, utan det var liksom rakt ur minnet i fingrarna. Ja, precis, precis. Mm. För att det var... Men bodde du i Katrineholm då, eller? Då bodde jag i Katrineholm. Mm. En sån här studentlya och... Ja, men precis. Hade en rumskamrat. Mm. Så han fick ju stå ut med det. Som du blödde öronen på till slut. Typ, verkligen. Jaha, men upptäckte du då att du var lite bra på det här då till slut, eller? Nej, alltså det tog väldigt lång tid. När man väl hade kommit på grunderna och sånt där, så bytte man väl utrustning. Men ännu till ett sån här middagbord. Men 4 kanaler. Men ja, kunde knappt beatmatcha liksom. Det var synk och spela. Och bara och det, för att få ihop det i takt. Ja, men precis, precis. Och sen gick det med tiden och ja, man lärde sig. Och jag flyttade tillbaka till Gotland för att börja jobba. Jag var i Katrineholm i 2 år då. Mm. Och då står man bara och står och spelar i stort sett varje dag. Alltså, hemma? Hemma. Mm. I källaren hemma hos mamma och pappa. Och, finns det något musikintresse hemma så att de förlät dig? Eller? Nej, de var nog ganska trötta för det. Alltså det var... De tyckte väl bara att det var oväsen. Mm. Det dunka-dunka liksom. Ja, just det. Sån där teknomusik. Ja, men precis. Det var Big Room Aura. Så det var... Ja, just det. Ja. Så det var... 1, 2, 3, dropp. Precis, precis. Det hände inte så mycket mer. Ja, men då lärde du dig hantverket när du stod hemma i källaren. Precis. Mm. Och jobbade då samtidigt som kyltekniker. Ja, precis. Mm. På Gotland. På Gotland. Mm. Och då, ja, det gick väl, man... Till slut så fick man väl spela något sån här nattklubbsgig på... Lite nattklubb på Gotland. Mm. Det är ju intressant. Hur får man ett sånt gig? Det fick jag genom en polare, genom hockeyn faktiskt. Ja. Han spelade lite och så hade han och hans kompis börjat spela på den nattklubben. Mm. Och då kan jag inte få hänga med en kväll och spela. Mm. De tillät mig att spela på ett golv medan de spelade på det andra golvet. Och det gick rätt så bra? Ja, men det gick bra. Det var, man skulle spela slager och kanske inte det jag ville spela, men man fick man passa sig. A man's gotta do what a man's gotta eller hur, do. Eller hur? Börja någonstans. Jo, men så är det ju. Ja. Det är ju alltid lätt att få in en fot. Mm. Ja, men verkligen. Men det är i Visby vi pratar då? Det är Visby. Mm. Sommartid? Nej, det här var vintertid. Ja. Sommartid hade man ju svårt att ta plats. Mm. För då kom ju stora grabbarna ner och skulle spela. Men det, sen fick man mer... ja, man lärde sig mer och mer och kom på all, ja, hur man skulle spela och kunde... Men fick du snäppa upp dig till pionjärstandard då direkt? När du nej, då tog jag med mig min egen rigg. Alltså. Ja, då hade jag Newmark 4-track, tror jag den hette. Mm. 4 kanaler. Men kände du att du var tekniskt kunnig då? När du liksom... Nej, inte speciellt tekniskt kunnig. Då var det... Byta låt? Ja, men precis. Det Lotta var... Engberg och Carola? Ja, men precis. Mm. Och sen kunde man ju beatmatcha om det BPM eller stämde och sånt där. Men inte mer än så var det. Och då... Ja... Hade verkligen svårt att utveckla mig själv när jag stod på den riggen. Ja, men du fick fler gig på det här stället då? Ja, jag spelade där någon gång i månaden. Ja. Och sen, ja, men sen lärde man känna lite folk som jobbade i krog. Och fick man till sommaren så kanske man spelade på de där förfestställena. Som var klassiska... Just det, lite barhäng. Ja, men precis. Mm. Lite bargig gjorde man. Gjorde något privat event och... Mm. Och då, ja, det här höll ju på fram till 2016. Mm. Inte skitlänge sedan ändå? Nej, det är ju faktiskt inte det. Det är verkligen inte länge sedan. Och då bestämde jag mig, då var jag ganska trött på Gotland och kände att nej, men jag vill göra något annat, jag vill flytta. Men fortfarande som kyltekniker då? Ja, precis. Det var framförallt... Nej, du kanske fortfarande jobbar som det, vad vet jag? Nej, det är inte idag faktiskt. Nej. Nej, men jag kände att... Ja, och bara stampa på samma ställe. Jag vill röra på mig. Mm. Dels jobbet och allt sånt där. Så att jag valde att flytta till Helsingborg årsskiftet 2016-2017. Flyttade dit och där typ i maj någon gång, eller mars tror jag, då bestämde jag mig för att nu ska jag köpa Nexus rig. Så jag köpte ju Nexus 2 då, hela riggen. Och då... Man tjänar bra då som kyltekniker. Ja, man hade dratt ihop stora som man kunde köpa en rigg. Mm. Men hade du, var du kompatibel med den standarden då? Eller? Nej, alltså jag tror jag hade spelat på den en gång tidigare. Ja. Och det var ju ren chansning, för då
Dels, jag hade ju nästan inget gig alls. Nej. Men du lyckades få några gig i Helsingborg? Ja, för jag stod verkligen och nöta på Nexus 2. Ja. Så la jag upp en video på Facebook, 30 minuters set jag gjorde, som jag filmade. Och då gav det ändå ganska mycket ringar på vattnet. Folk i Helsingborg hörde av sig, men det var inga så större ställen. Det var, men det var ändå svårt att skina fot när man kom till en ny stad, inte så mycket känningar. Och så är det ganska etablerat också, alltså i den allra inre nattklubbskretsen så är ju folk väldigt tajta. Och så. Ja, men verkligen. Det, blir liksom, det finns ett glapp där mellan pizzerierna och nattklubben, man får på så här, ja, de här partygolven kanske eller något där. Ja, men verkligen. Och det var, jag hade ju kollat upp vad det var för DJ som spelade och det var ju, ja, som du säger, de hoppade runt. Ja. Samma DJs överallt. Mm. Men så, ja, gjorde något gig på, ja, men det var samma där, något så här för krukställe. Var restaurang och pubbar. Men det gav ändå ganska mycket social, alltså just på sociala nätverk, den där filmen jag la upp. Spred sig, så var det en radiokanal i Skåne som uppmärksammade, som körde en dance session timme varje fredag. Ja. Så här lokalt i Skåne. Ja, men precis. Mm. Och det var, de hade nog ganska många lyssnare en fredag kväll. Och då frågade de om, ja, om de kunde spela upp den mixen. Ja. Så absolut, så självklart. Och det gav ändå mycket. Jag fick några tusen views på Facebook och sommaren innan det, nu hoppar jag tillbaka lite, ja, 2016, då hade jag, i och med att jag jobbade som kyltekniker, så hade man gjort lite jobb för restauranger. Ja, just det. Så då hade jag gjort jobb för Zapper och Burmeister, Stureplansgruppen, som kyltekniker, och lärt känna dem. Så jag hade fått spela elbar där 2016 sommaren, bara en kväll. Fått bra kontakt med driftarna där, vilket är mina arbetsgivare i dagens läge. Mm. Supper. Precis. Så när jag stod och jobbade som, jobbade då som kyltekniker i Helsingborg, så ringer då Filip som är drift då för Supper och Burmeister. Frågade om jag var intresserad av så som warm-up på Burmeister sommaren 2017 åt Salvatore Ganacci. Du bara, nej, jag vet inte, jag har lite annat. Ja, men verkligen så här. Och det var, jag tackade ja direkt utan att kolla om jag fick ledigt eller något sånt där. Ja, ja. Och det där löser sig, tänkte jag. Ja, man. Men jag tänkte, ja, men fan, det är en vecka, det är klart jag får ledigt, ja, tänkte jag. Men åkte in till chefen på jobbet. Så bara, du, kan jag vara ledig? Ska jag åka hem och spela? För han visste att jag höll på med musik. Mm. Han bara, nej, tyvärr, du måste jobba. Alla andra, jag var sist in på firman och okay, fick inte ledigt. Och det var mitt när alla andra ville ha semester. Precis, precis. Aj då. Ja, vad fan ska jag lösa det här då? Men så många diskussioner fram och tillbaka och jag tror jag ringde pappa varje dag bara frågade, vad fan ska jag göra? Eller ska jag lösa det här? Sen till slut så, nej, men om jag åker hem och gör det så måste jag säga upp mig. Så jag säger upp mig från jobbet där. Fan, det är stort alltså ändå. Ja. Ja, då brinner du, då brann du för det ordentligt. Ja, jag ville verkligen göra det. Jag kände bara, fan. Alltså jag stod ändå bara, jag stod stampa här i Helsingborg också. Mm. Jag kommer inte komma vidare om jag inte får visa upp mig där. Nej. För det är ändå en bra scen att visa upp sig på under sommaren. Mm. Ett hett ställe och det är mycket folk där. Och. Så jag åkte hem och hade ett gig planerat under sommaren och inga jobb. Okej, okay. Tungt. Ja, men så jag kunde luta mig tillbaka till pappa och jobba lite åt honom. Sådär. Men ja, gjorde det gigget då. Det gick bra. Mm. Det var bra respons. Mm. Ganska mycket folk kan jag tänka mig. Väldigt mycket folk. Bra. Mitt i sommaren, ja. Burmeister. Salvatore Ganacci. Precis. Ja. Och det var ju precis när han hade, jag tror två dagar efter skulle han åka till Tomorrowland och lira mainstage där. Mm. Så bara det var ju häftigt. Och bara få till den bokningen på Burmeister verkar ju jättestort. Ja, ja, jättestort. Men det var ju, jag hade ju ingen, jag visste ju vem det var, men inte jättekoll på vem, nej, Salvatore var. Nej. Men jag ångrar absolut inte mitt val idag. Nej, det kan jag tänka mig. Men där, det måste också ha gett ringa på vattnet efteråt. Det gav ju ringa på vattnet. Mm. Och
Jag gjorde ju, sen, jag gjorde två spelningar till för dem då, den sommaren, veckan efter. Vecka 30, fredag och lördag, då var det för Mange Schmidt, jag stod Warm Up och Teddy Bear Stockholm tror jag var. Mm. Tror det var det. Och det, ja, men det gick bra, alltså båda de giggarna. Mm. Men då måste du ändå ha känt att du hade så mycket kött på benen, alltså rent tekniskt i alla fall, att du sa att det här är inga problem. Nej, men precis. Då hade jag, i och med att jag hade inte så mycket för mig i Helsingborg, kom hem från jobbet, stå och njuta från kanske 5 till 10 på kvällen. Men fortfarande bara ur eget huvud, inte YouTube? Ja, nej, men det var mycket ur eget huvud. Mm. Och visst, man hämtade lite inspiration från olika håll sådär. Mm. Och, men mycket var på, ja, men just blanda in olika genrer och sånt där. Ja, jag älskade din öppning på din deltävling. Det var så jävla fett. Vi bara stod och studsade. Det var riktigt bra. Ja, men det är kul att höra. Det är kul att höra. Ja, nej, men sen, det var ju 2017 då. Och var kvar på Gotland fram till slutet av september. Då hade jag fått erbjudan av Zapper då. Och började jobba för dem. Mm. Och jobba som DJ? Eller? Ja, det var en del av tjänsten. Mm. Som DJ, men samt som ansvarig för funktion av köksutrustning. Och i och med att jag hade kylbiten från tidigare. Mm. Vilken jävla crossover ändå, alltså det är jäkla bra, såhär, bra val, såhär. Vill du bli DJ, bli också kyltekniker. Ja, men det är bra väg, för man får träffa många restauranger, alltså man jobbar ju för mycket för dem. Men så fick jag erbjudan att börja jobba för Zapper, och då tackade jag ja till det. Så sen, då flyttade jag upp till Stockholm i oktober 2017, började jobba för Zapper 2017. Sen dess har jag jobbat för dem. Och då är en del av tjänsten DJ. Mm. Jag spelar för dem varje vecka. Hur många gig gör du per vecka idag? Det är runt 2-3 i veckan. I och med att jag jobbar lite på vardagen också. Ja, just det. Så att jag håller det på den nivån. Men har du något, har du någon tydlig vision framåt? Eller är det så att du tar det som det kommer nu? Eller? Nej, men självklart vill man ju bara fortsätta utvecklas och bli en attraktiv DJ i Sverige. Tränar du lika mycket fortfarande? Ja, det är mycket. Det är... Men jag såg en bild på din, något av dina sociala medier på Facebook, tror jag. Och där stod du faktiskt med två vinylspelare. Mm. Jobbar du lite med vinyl idag, eller? Ja, det gör jag faktiskt. Hur kommer det sig? Nej, men jag tycker... Alltså... Det är DJ från början. Ja. Alltså, vinyl. Och det är alltså såna här stora svarta skivor med spår i som man lägger på en nål. Eller hur? För våra yngre lyssnare. Eller hur? Nej, men jag tycker det är så jäkla häftigt. Och det är någonting som verkligen kan imponera på mig. När någon står och drar ett set på vinyl. För det, där måste man ju verkligen ha. Det var någonstans där det började ju faktiskt. Ja. Och det, nej, men jag tycker det är så jäkla häftigt. Men då har du egentligen då missat hela CD-svängen. Aldrig spela med CD. Aldrig spela CD. Nej. Aldrig släppa ett CD-väskor. Nej, aldrig faktiskt. Lucky you. Ja, verkligen. Nej, men jag... Nej, men jag har sagt det 2018, eller 19. Innan det är slut så ska jag väl göra något sätt på vinyl. Det är målet. Men känner du att det är viktigt då, man får kalla dig för relativt ung DJ, att ha historien i ryggsäcken, så att säga, att förstå hur det har varit och sådär. Känner du att det är... Det är viktigt för att kunna utvecklas. Ja, men det är absolut, visst är det viktigt. Just den där liksom, ja, men som när jag lyssnade på din podd om de där gamla revarna som har släpat de där ölbackarna med vinyl, och hur man verkligen fick leta efter musiken i affärerna. Ja. Ja. Och det är det jag tycker är lite en charm av det hela, att stå och bläddra bland vinyl. Ja, för det är en problematik man ofta stöter på idag, att så att säga gemene man som är ute och kommer fram till en DJ, de tror ju att man har allt. Mm. Även om man spelar datafiler så har man ju inte allt. Nej. För Spotify får man inte spela ute. Nej, precis. Men kan vi ta som pekpinne idag här. Dagens pekpinne. Spotify får man inte spela ute som DJ. Det är av rätt upphovsrättsliga skäl. Precis. Man kan ha något som heter Spotify restaurang. Då får du bara spela det som mingelmusik eller vad det nu är. Eller hur? Det vet ju du såklart. Ja, det är full koll på faktiskt. Ja, bra.
Hur är det med, alltså du sa att du inte var så musikalisk och sådär. Har du haft funderingar på att producera eget och sådär eller? Jo, faktiskt. Man laddar ju ner typ FL Studio ganska så fort. Eller ganska tidigt när man började DJ. Mm. Ingen kunskap där heller. Och drag and droppa lite och se vad som hände. Ja, men precis. Mm. Man klippa och klistra lite. Mm. Hade ingen större kunskap och jag hade svårt att sätta mig in i det också. Mm. Men sen i höstas faktiskt så bestämde jag och Polar att vi skulle gå en utbildning i produktion då. Ja. Så vi gick i produktion i Logic. Så det har jag ju tagit tag i nu och det, den utbildningen gav väldigt mycket faktiskt. Så nu känner jag att... Nu kan du liksom börja peta ja, men, i den änden ja, också. Ja men precis. Och det, jag köpte programmet 2 dagar innan utbildningen. Och kände, fan ska det här gå liksom. Men det gav väldigt mycket att gå den utbildningen. Det var en basic kurs. Men man lärde sig så otroligt mycket. Ja, men det är ju ett komplicerat program. Och har man det lite bara kunskapen i sig så händer det ju lite bara när man börjar klippa och klistra. Mm. Men vad är det för... Om vi börjar med producentbiten, om man ska kalla för det. Är det någon speciell genre du vurmar för där? Det behöver ju inte alltid vara liksom... Alltså, de flesta projekten som jag påbörjat nu, det är faktiskt lite disk och klassisk house. Mm. Det är det att man påbörjar projekt och sen blir det liggande så påbörjar man ett nytt. Ja, såklart. Men det, man kommer inte vidare. Nej, precis. Och men jag skulle nog säga 90% av alla projekt är nog just lite disco liknande. Mm. Och på DJ-sidan då? Vad vurmar du för mest där? Vad är det du liksom helst spelar? Helst spelar... Alltså till en början så var det bara house jag ville spela. Mm. Men jag är väldigt öppen av mig i dagens läge. I mina sätt så tycker jag om att blanda genrer. Jag gillar att överraska publiken. Mm. Alltså gå från hiphop, R&B till EDM. Mm. Till ganska hård trap. Men även kasta in någon slinga av disco liksom. Men skulle du säga att du är en prestigelös jockey? Att du jobbar med golvet, vad golvet vill ha? Eller kör du din egen linje? Nej, men absolut jobba vad golvet vill ha. För det är ändå... Det är ens publik och det är de man ska leverera till. Ja, det är därför man är där. Precis. Man kan läsa några så här torra beskrivningar ibland på någon så här arbetsförmedlingssida. Någon så här, vad en diskjockey ska göra. Det är så här, ha kunskap om musik, att publik och även lite lätt ljussättning ska man vara. Eller hur? Jättemärkligt. Ja, verkligen. Men du har inte spelat något mobilt? Alltså så släppa grejer och sådär? Nej, man har gjort något instaka gig där man har bara släppt med sig bordet. Mm, just det. Men aldrig ägt något eget PA och något sånt där. Skönt det låter. Faktiskt. Det är väldigt skönt. Sen ska man vara 20 igen. Det har varit härligt. Eller hur? Ja. Det låter ju nästan som en Askungsaga det här, Emil, men det måste ändå vara några trösklar då jag känner alltså under den här ganska intensiva karriären som du har kommit till hittills. Någonting du har liksom stött på så här, att vad tycker du är svårast med att vara DJ liksom? Det svåraste, det är väl, ja, vad ska det vara? Nej, men det är ju just att folk ska ta en ändå relativt seriös, som för många anser väl kanske inte att DJ är ett yrke. Nej. Vad jag upplevde som. Mm. Och det upplevde jag väldigt länge. Det var väl kanske när jag fick mitt första gig på Burmais, som just på Gotland folk har tänkt, eller sett den som verkligen så här, ja men bedroom DJ, bara stå hemma och vilket man har gjort väldigt länge, men tills man börjar få de stora giggen och då kan de ta en seriöst. Och det var väl kanske inte förrän jag vann Café Opera som många på Gotland såg, okej, men då är man kanske ganska duktig. Ja, för du fick ganska bra rubriker på hela Gotland, vet jag, skrev om det och sådär. Mm. Det var ju verkligen så här, oj, nu har han kommit ut ur DJ-garderoben. Ja, men verkligen. Det var, jag fick på Facebook ett PM, en kille skrev,
kul, nu är du officiellt en bra DJ. Ja, tack. Mm, precis, för att jag vann en tävling. Eller hur, eller hur. Som några tjocka farbröder tyckte jag bestämde vem som skulle vinna. Ja, precis. Nej, så riktigt så var det inte. Men idag känner du att du är DJ på riktigt, att du har den. Ja, men det får man väl säga. Viktigt är ju också att känna för sig själv att jag är DJ. Dels yrkesmässigt att man kan hantverket, men också att man kan faktiskt ta rimligt betalt för sitt jobb. Ja, absolut. Men det får man väl kalla sig i dagens läge att man är DJ. Det är en del av ens yrke. Mm. Och det är det som försörjer mig. Mm. Det låter ju härligt. Faktiskt. Men är du resident någonstans då? På Zapper? Ja, precis. Ja. Zapper blir det då. Mm. Det delar den med en annan kille som har varit där i många år då. Ja. Med att jag är väldigt ny där, men ja, vi delar på helgerna. Mm. Men sen studsar du runt lite också i nattklubbssvängen. Precis. Och det har inte varit så länge heller. Innan sommar så hade jag ingen nattklubbsgig i Stockholm. Gjorde något utanför Stockholm, så här småstäder. Men står ju som delvis resident på Burmeister i somras. Och efter det så gav det gav mycket ringar på vattnet. Mm. Får vi se dig i sommar igen på Burmeister? Ja. Trevligt. Har jag någonting att åka till Gotland för i sommar igen? Ja. Hälsa på Emil. Eller hur? När du inte jobbar då, har du någon fritid? Jag har nog inte så jäkla mycket fritid faktiskt. Nej. Det är mycket tiden går åt. Man kommer hem och sätter sig antingen och letar ny musik eller så ställer mig och spelar. Mm. Aldrig liksom vila? Ja, jo, visst blir det. Men det blir... Alltså musiken, den finns det hela tiden för att gå konstant med hörlurar i öronen och lyssna på musik. Mm. Lyssna på mycket podcast, alltså DJ-podcast. Mm. De släpper mixar och... Ja, just det. Där får mycket inspiration och... Ja, och då vill man oftast, när man väl kommer hem, vill man pröva det. Mm. Du nämnde tidigare att via hockeyn, alltså är du så här sportkille från början? Ja. Det var det eller mopeden på Gotland? Ja, men precis. Men verkligen. Det var ju det man skulle göra resten av livet. Jobba som kyltekniker och spela hockey. Ja, just det. Men Gotland är rätt bra hockey, är de inte det? Ja, men de levererar ganska bra faktiskt. Det gör de. Så det... Jag har dålig koll på sport, men det har jag lite koll på. Ja, men det är någorlunda bra. Ja. Om du inte hade siktat på den här banan då, om vi bortser från kylteknikergigget, är det någon... Nu är du relativt ung fortfarande, men är det någon dröm som gnager i bakhuvudet som så här, jag kanske skulle ha velat göra det där istället om jag inte hade? Eller lever du drömmen? Ja, men jag får väl säga att jag lever drömmen. Jag har inte kommit på någonting annat jag skulle vilja göra. Nej. Nu får jag ändå pyssla med någonting som jag älskar för och något som jag brinner för. Mm. Så att, nej, men än så länge så, i dagens läge så håller jag på med det jag vill hålla på med. Mm. Och det är ju fantastiskt. Ja, helt underbart. Om inte du gör det så skickar jag med det till folk som inte trivs. Gör något annat för fan. Byt något. Byt jobb. Det är inte farligt. Ja, nej, precis. Gör det du tycker är kul. Precis. Det kan ta lite tid, men till slut så händer det. Våga ta klivet och chansa lite. Ja, men lite så faktiskt. Chansa lite. Det kan ge resultat. Jag säger som Yoda. Det finns inget som heter försöka. Gör eller gör inte. Eller hur? Det är precis så det är. Ja. Men laddar du batterierna någonsin? Eller kör du på? Nej, man går du på yoga? Nej, faktiskt inte. Nej, men man får försöka hålla igång träning och allt sånt där. För att, Ja, för det är inte den hälsosammaste miljön man jobbar i. Man känner ju sömnen är ju... Man vrider och vänder på dygnet konstant. Mm. Det är, man försöker återställa det på vardagarna, men så gör man något gig här och där. Och sen kommer man köra nattklubb på helgerna. Mm. Och då man är ju inte den klokaste att gå hem efter giggarna varje gång. Det är, nej. Så att, en sån sak som den farbror jag är slog mig väldigt tydligt, och så har det ju alltid varit, men jag tror att det blir ännu tydligare nu. Alltså framförallt i Stockholms klubbliv så är det extremt viktigt att känna rätt människor för att ta sig vidare. Mm. Det är ju väldigt viktigt. Och det är, jag hade ju inte stått där jag spelar i dagens läge om jag inte hade känt rätt människor. Nej.
Och det är inte bara på grund av att du hade varit kyltekniker liksom, utan du har skapat det kontaktnät. Ja, men precis. Och det har man ju skapat via folk som man har lärt känna. Och det, allting är ju ringar på vattnet. Mm. Och det är... Nej, men de som har hjälpt mig på traven, jag har allt för att tacka dem liksom. Mm. Även fast man har ju levererat, för annars hade man ju självklart inte. Såklart, absolut. Men rättkänningar gör så otroligt mycket. Mm. Jag brukar ju fråga mina gäster ibland om man tycker att klubblivet och DJ-livet har förändrats då till nu, men det kan... svårt att svara på det. Ja, eller hur? Lite svårt att svara på. Ja. Ja, nej, men den... Men det är en föränderlig värld, är det ju absolut. Det är verkligen, verkligen. För det var ju... Ja, för 5 år sedan, då var du verkligen... Eller jag anser att då var du house eller EDM som var inne, verkligen. Mm. Och i dagens läge så är det ju inte den som är den största. Mm. Kanske. Hiphopen och R&B kommer ju tillbaka. Discon är på väg tillbaka. Det är gött. Ja, men discon, den är härlig. Mm. Den är riktigt härlig. Nu discon tycker jag är den allra trevligaste faktiskt. Ja. Det man kan, för den kan man både köra lite dansgolv och även så barhäng. Ja, ja. Den är klockren. Liksom den är klockren. Så det är skitkul att spela det. Så att och det ganska är, lätt att spela det också. Det är det. Ganska lätt spelat. Mm, verkligen. Raka beats. Eller hur? Nej, men det är skitkul. Vi säger inte till någon. Det är lätt. Ja, du har redan berättat om vad du söker din inspiration. Du lyssnar på poddar. Du lyssnar på andra DJs mycket ute och sådär om du hinner. Jo, det gör jag faktiskt. Det är, nu när man ändå lärt känna lite DJs här i stan och sånt där. Det är, man går och lyssnar på dem. Mm. Och det finns några som jag verkligen... kan hämta inspiration ifrån som gör det jäkligt bra kan jag tycka i Stockholm som de levererar bra och det är även många stora som man hämtar inspiration från som DJ Snake och även Axel Ingrosso och alla de där det finns många olika ställen man kan hämta inspirationen från. Ja, det är ju en sån öppen värld idag så att säga. Du hittar ju inspirationen var som helst. Du behöver inte leta dig till en nattklubb för att lyssna på någon. Du kan ladda ner mixar och så vidare. Hur är det med landsortsspelningar och sånt där? Om det dyker upp, tar du fortfarande sånt eller håller du dig i Stockholmsregionen? Nej, men jag är absolut inte omöjlig att flytta på mig just för att köra gig. Jag åker gärna utanför stan för att spela. Mm. Det är kul att se något annat och spela för annat folk och få visa upp sig lite. Jag tror det är bra att folk får se att man rör sig som DJ. Mm. Att man inte bara är på ett och samma ställe. Ja, men så är det ju. Det var det vi pratade om innan vi slog på mikrofonen här. Att jag som ändå har spelat länge och så här, inte så mycket i Stockholm, man känner till en del, men många av dem som står resident på ställena, de har ingen aning om vilka de är. För de är bara där. Om inte jag är på det stället, då har jag ingen aning om vem den DJ är. Nej, precis. Precis. Du har inte hatten på dig idag. Nej. Men är hatten en så här given image-grej när du giggar? Ja, alltid. Nattklubb, då åker den på. Ja, av någon särskild anledning eller bara som en... Det har bara blivit som en grej. Ja. Jag vet inte, det är från att jag gjorde den där första filmen som jag spelade in, den där 30-minuters-mixen, så har den varit på. Mm. Ligger den mixen kvar på Facebook? Ja, den ligger kvar. Då ska vi genast leta upp den sen när vi har lyssnat färdigt på det här. Ja. Om du skickar med något då till någon som fortfarande är bedroom DJ och vill mer än vad de förstår. Vad skickar du med en sån DJ? Nej, men träna. Alltså, bara nöta och nöta. Och... självklart är det bra att ge sig ut och spela på klubbar för det ger ju ändå mycket lärdom. Mm. Men man kanske inte ska ha allt för bråttom ut. Mm. Ja, för det är ju inte som när jag själv började spela 89, då var det inte så att du behövde vara den bästa för att komma ut, utan du kände någon folk och du kunde beatmixa. Mm. Det var liksom det som var grejen. Mm. Men nu är det konkurrensen är så svindlande idag så att du måste presentera någonting. Ja, man måste ju verkligen sticka ut på något sätt för att kunna synas och ställa upp 10 pers på ett dansgolv så säger 9 av dem att de är DJ. Mm. Och det är ju så lätt att införskaffa sitt
mixerbord i dagens läge och ställa sig och spela hemma. Mm. Ja, för musiken är ju som vi sa tidigare, den är tillgänglig, tekniken är väldigt tillgänglig. Precis. Och all musik, ja, all musik finns ju överallt. Ja, verkligen, så är det ju. Om du skulle vilja lyssna på Backspin någon mer gång än vad du redan har gjort då, som du inte har hört, är det någon speciell du skulle vilja höra? Är det någon historia du skulle vilja... Så här, du fick ju stafettpinnen här med. Ja, lovar verkligen. Inte att, lovar inte att, jag, att det blir så, men... Nej, men ingen sån här... Alla bra har redan varit med. Ja, men eller hur, eller hur. Nej, men jag har sett att du har många gamla som varit med ganska mycket. Eller som varit med länge i spelandet. Nej, men någon ny som... Ja. Mm. Som är i din kaliber. Ja, men jag tror att... Tim Henry hade nog varit intressant att höra lite. Mm. Jag tror han har intressant. Han är på väg. Ah, det ja, det ser. Ja. Vi har kontakt. Ja, men det är bra. Det är bra. Tanken var att vi skulle sätts efter det här, men han kunde inte idag. Okej, okay, jag fattar. Så det är så nära var det. Så nära var det. Nej, men jag tror han har nog en ganska intressant story faktiskt. Ja, han har mycket internationell karriär lite bakom precis, sig. Precis, han har ändå gjort ganska många stora gig. Mm. Och även han är en av dem man kan hämta mycket inspiration ifrån. Ja. Jag har aldrig hört honom faktiskt, men jag har förstått att han är väldigt duktig. Väldigt duktig faktiskt. Slutligen då, Emil. Vad ser du DJ Roco om 10 år? Nej, men en attraktiv DJ som kanske har släppt något eget material. Ja, man lever i hoppet om att få spela ut, göra något utlandsgig. Men man får se, det är... Allt kan hända, men jag kommer fortsätta nöta och kriga på. Jag är inte nöjd här. Det är bra. Sluta aldrig träna. Nej, men precis. Jag tror man får hålla i det. Du Emil, jag är så fruktansvärt glad att du tog dig tid att komma hit till Backspin. Det var jättetrevligt att få höra din historia. Och kämpa på. Kör hårt nu. Tack snälla. Kul att vara här. Tack. Crack your way, games. The man with background, give them my new sound. Now what's my devil?